was at this moment that he knew. He fucked up. Ta en line. Oh, den där killen. Om du hör mig, backa. Ja, nej. Jo, han backade. Okej, vill du ha någonting? Vart sitter den här jäveln? Det är min fråga. Nej, men sådär. Tack. Vilken rolig! Vad cool! Vilken grej, va? Ja! Va? Det är cool! Ja! Ja! Nej, tack! Jag ska ta godis! Thank you! Tack så mycket! Vad är det godis? Den ska du ha, den tar du. Tack, tack. Stanna! Nej, det gjorde
får köra. Tack. Welcome to my Minecraft Latino. Jag har sett jättemånga saker. Alltså på riktigt. Tack så mycket. Jag är inte klar än.